Rätt eller fel? 5. Testa dina kunskaper om grammatik på 15 meningar. Det finns 7 meningar som är rätt och 8 som är fel. Kan du lista ut vilka som är rätt respektive fel? Titta på ordföljden, adjektiv, verbformer och pronomen. 1. Igår åkte vi till Kungsbacka. 2. Utanför Kungsbacka bor mina bror. 3. Vi ska vara där i en vecka. 4. Jag hoppas att ska det vara jättebra väder då. 5. Om det är bra väder ska vi bada mycket. 6. Min bror bor långt ut på landet. 7. Hans villa är stort och rymlig med 5 rum och kök. 8. Den lilla byn som han bor i heter Äskhult. 9. Han trivs mycket bra där. Eftersom är det nära naturen. 10. Han har många djur, både katter och höns. 11. Nästa helg firade vi påsk hos mina kusiner. 12. På påsken vi äter många ägg i Sverige. 13. Min dotter äter inte ägg för att hon är allergisk. 14. Om hon äter ägg, hennes hals börjar klia. 15. Hon äter hellre godis än ägg. Här kommer facit. Igår åkte vi till Kungsbacka. Den här meningen är fel. Eftersom det heter åkte. Åkte. Igår åkte vi till Kungsbacka. 2. Utanför Kungsbacka bor mina bror. Den här meningen är fel. Eftersom det är en bror, då heter det min. Mina, då måste det vara flera, plural. Och det heter bröder. Så, utanför Kungsbacka bor min bror. 3. Vi ska vara där i en vecka. Den här meningen är helt rätt. 4. Jag hoppas att ska det vara jättebra väder då. Den här meningen är fel. Eftersom det här är en bisats, bisatsinledare. Och efter bisatsinledaren kommer subjekt och sedan verb. Så, jag hoppas att det ska vara jättebra väder då. 5. Om det är bra väder ska vi bada mycket. Den här meningen är helt rätt. 6. Min bror bor långt ut på landet. Den här meningen är helt rätt. 7. Hans villa är stort och rymlig
med 5 rum och kök. Den här meningen är fel. Eftersom det heter en villa så måste adjektivet vara stor. Stort heter det om det är till exempel ett hus. Men det här är en villa. Så, hans villa är stor och rymlig med 5 rum och kök. 8. Den lilla byn som han bor i heter Äskhult. Den här meningen är helt rätt. 9. Han trivs mycket bra där eftersom är det nära naturen. Den här meningen är fel. Eftersom vi har en bisats i slutet av meningen och efter bisatsinledaren, eftersom, så kommer subjekt och sen verb. Så, han trivs mycket bra där eftersom det är nära naturen. 10. Han har många djur, både katter och höns. Den här meningen är helt rätt. 11. Nästa helg firade vi påsk hos mina kusiner. Den här meningen är fel. Eftersom vi har en tid här och nästa helg betyder helgen i slutet på den här veckan. Och det är ju framtid och då kan det inte vara preteritum. Utan det är futurum och då skriver man ska vi fira. Så nästa helg ska vi fira påsk hos mina kusiner. 12. På påsken vi äter många ägg i Sverige. Den här meningen är fel. Eftersom på påsken också är tid och efter tiden om den står först i meningen så kommer verb och sen subjekt. Så de måste stå i den här ordningen. Så, på påsken äter vi många ägg i Sverige. 13. Min dotter äter inte ägg för att hon är allergisk. Den här meningen är helt rätt. Vi ser här att det är en bisats i slutet för att. Och då är subjektet efter och sen verb. Och det här är alltså helt rätt. 14. Om hon äter ägg, hennes hals börjar klia. Den här meningen är fel. Eftersom vi har en bisats först om hon äter ägg. Om man börjar med en bisats. Så kommer verbet sen och sen subjekt. Och i det här fallet är hennes hals subjekt. Så, om hon äter ägg börjar hennes hals klia. Här har vi första verbet och andra verbet. Andra verbet i infinitiv. Och det här är ju då huvudsatsen. Huvudsats, bisats. 15. Hon äter hellre godis än ägg. Den här meningen är helt rätt.